Det är att lämna möteslokalen. Det här är de som får tala, det är de som är valda i Haninge kommun. Det är jag som satt redan ett år sedan. Och det är ni som står under falsk valmyndighet som är ett businessbolag i Romarriket. Och jag har ett meddelande från urfolken, från första Sveriges... instans. Det är urfolk som har bott här i tusentals år. Och det här är order från urfolkskonungen Leif Erlingsson, Leif av Gudelandet och Östersjöväldet. I akut krigsnöd under pågående massmord och terror av Sveriges medborgare och urfolk med vädervapen, digital chipisering, massterilisering och lågkokning av alla barn med 4G-mikrovågsvapen i alla Haninge skolor. Är ni alla avskedade som har medfört till den här krigsutövningen? Och ni måste söka anställning hos Sveriges konung Leif Eriksson, som är en laglig urfolkskung. Och ni alla kommer att få besked om detta. Genocid mot våra barn och barnbarn stoppas nu. Nu måste vi gå. Ni rör inte mig. Du har inte rätt att tala just nu. Det har jag alltid i yttrandefrihet. Ja, men inte just nu. Grundlagar som dessa herrar ser inte till att de tillgodoses. I USA kan varje medborgare tala i 3 minuter, men aldrig i de här samlingarna. Kom nu. 10 minuter. Kom. Kom. Jag har dina grejer här. Kom. Kom. Inte när vi blir utanför. Då får han ta loss. Ser du det? Nej. Men det är min. Men då ska vi inte jobba här. Kom nu. Vi har dolda saker här att göra. Så. Till alla.